och välkomna till den andra videodagboken om två herrars tjänare på Teater Norby. Nu ska vi åka till kulturkalaset på Bofors station. Här kommer resten av gänget. Hallå! Hej! Vad jävlar, vad är det jag heter? Stoppa ner den här underbara. Jag satt den upp och ner. Beautiful. Vad är det du ska vara i den här produktionen? Min kostym är som ett rätblock, ser du. Mm. Som att man har på sig en... högerkant. Normala kläder. Visst. Ända tills man tar på sig huvudbonaden. Ja. Just, jag har ju ett par andra skor. Det är ingen risk att man ser dina skor, Liv. Lena, ska jag ta men... skorna också? Ja, tack. Liv, du får be om hjälp. Kära, käraste, hederliga, hederligaste hedersmänniskor. Hjärtans, hjärtligt välkomna till min endaste, enda, älskade dotter Davinches bröllop. Hallå, har ni fest eller? Jag har nämligen premiär den 18 juli på Två herrars tjänare där vi alla är med. Så med det så vill jag tacka för er uppmärksamhet och önska er alla hjärtligt välkomna. En språkande föreställning! Vad tycker du om ditt första kulturkalas på Bofors station? Det var det finaste jag varit med om i hela livet. Kulturkalaset? Ja. Det här, här inne? Ja, just det. Ja, jo, bra. Bra, det är väl trevligt. Man fick liksom umgås och underbart sådär. Många som hade trevliga ansikten. Var det? Deprimerande. Vad tycker du om kulturkalaset 2015? Det är ju kalasfint. Ja. Ljug inte. Är jag med på tv? Ja! Nästan. Yes, yes, yes! I nästa rafflande avsnitt får ni en unik inblick i de första repetitionerna. Totala förvirring. Min replik direkt på det där. Så här kan det gå när man inte har läst igenom manuset.